Hej Erik, för mig är det helt obegripligt att du åkte till Italien när du hade kunnat höra mig sjunga här på hemmaplan istället. Jag ska nu framföra en liten låt för dig som bara visar att du hellre hade kunnat sitta på min färdigställda altan och lyssna. Nu kör vi! Con te partirò. Paesi ci sono mai veduto e vissuto con te. Adesso sì, libro con te partirò su navi marine, io lo so. Ma non esistono più, con te lo li vivrò. Som du ser så går det lika bra i Örebro som i Italien. Så kom hem snart här nu och gör lite nytta på kliniken istället. Ha det för övrigt riktigt bra när du är ändå borta. Hej!